Hejsan och hjärtligt välkomna till Danspassion. Vi sitter i vår husvagn nu, Maria. Ja, husbilen gick ju tyvärr sönder. Ja, och vi är i Malung. Ja, och här passar det nästan bättre med husvagn. Så att... Ja, men det funkar jättebra. Ja, allt löser sig till det bästa. Ja, och vi har riggat våran mobila studio i husvagnen igen. Mm. Och så hoppas vi att det inte väsnas alls för mycket, för idag är det cruising här. Det är cruising och vi har grannar med fantastiskt bra ljudanläggning. Ja. Men du har varit och flörtat lite grann med dem så att de ska hålla sig lite lugna i alla fall. Vi får se hur länge de kommer ihåg det. Ja, just det. Det är ju inte bara dans på det här stället. Nej, det är mycket musik också. Det var precis tur är det. Ja, precis. Och lite alkohol. Men vi har ett par gäster med oss. Det har vi. Och de är inte så stora längre, åtminstone inte till de yttre måtten. Nej, men de kanske har en viktig roll att fylla. Precis. Mm. Vi hälsar Niklas Lind och Peter Malmqvist hjärtligt välkomna till Danspassion. Tack så mycket. Och Peter, du har ju varit med här en gång förut. Ja. Och jag tror att det är det avsnittet som vi spelat in senast på dygnet som du har varit med i. Ja, just det. Det var precis efter allting. Ja. På Grevieparken var vi då. Ja. Mitt i natten. Mitt i natten. Och det var nog 11:30 när vi började. Ja. För då var det nonstop under pandemin. Och då hade ni precis startat Källes. Ja, vi var egentligen inte startklara heller, utan det var med brutna vingar och allting. Vi genomförde det där, men det var kul. Det var en liten kickstart kan man säga för Källes orkester där. Så ja. Vi hade ju inte, på något sätt, vi var ju inte flygfärdiga helt enkelt. Men det har gått bra sedan dess. Efter det har det gått bättre. Ja. Ja, under pandemin går det ju rätt dåligt överlag. Så att... Ja, nej, men den kvällen var väl inte speciellt. Vi var inte rustade för det där egentligen, varken mentalt eller på något sätt tekniskt. Så att, men det blev som det blev. Men sen fick man ju skärpa till sig efter det faktiskt. För att man insåg ju det att det går inte att köra med några lösa boliner eller någonting. Utan det. Man var tvungen att vara, allt måste vara top notch. Mm. Apropå toppnås så ska vi dra ner din mikrofon lite grann så att den hamnar närmast. Sådär, Niklas, där ser bra ut. Och Niklas, dig har man ju sett mycket på Facebook nu. I alla fall ditt skötebarn måste jag väl påstå att det är dansbandsnytt.se. Ja. Yes. Vad är det för någonting? Det är en professionell nyhetsförmedlare som har funnits i ett år nu. Hundratusentals visade artiklar i månaden. Där vi försöker att ta dansbandskulturen på stort allvar. Och berätta om det som händer. Ställa utmanande frågor ibland. Ta upp utmanande ämnen där det ibland kan finnas diametralt olika åsikter och uppfattningar. Säger han och tittar också, på Peter. Ja, eller hur? Men också kring det här som är så fantastiskt och som förenar oss alla. Att vi älskar den här kulturen. Mm. Och jag kan berätta att i min tidigare profession, jag har jobbat som journalist på SVT och SR i 25 år. Där var jag ibland frustrerad över att man inte tog dansbandskulturen på så stort allvar som den förtjänade. Och ibland förlöjligades den här kulturen. Och så kom då en tanke som efter mycket verkande ledde till att, ja men varför inte då starta en nyhetstjänst där man professionellt berättar om den här kulturen och tar den på fullaste allvar. Och det är väl det som vi försöker pyssla med nu. Och inte bara pyssla utan jobba professionellt med. Det som jag tycker är kul lite, det är att det speglas på så många, från så många vinklingar, liksom både inifrån och utifrån och runt omkring. Liksom. För det är ju en ganska stor grej det här med dansmusik och dansbandsmusik. Absolut. Och dans. Mm. Så att det tycker jag har jag sett som den stora grejen egentligen med dansbandsnytt. Mm. Vilken är er huvudsakliga kanal då? Är det hemsida eller? Ja, och sen så drar vi in då via sociala medier och framförallt Facebook. Men sajten dansbandsnytt.se, det är ju det som är hemmet så att säga, som vi drar in trafik till. Och sen mycket diskussioner då i våra Facebookflöden om alla andra saker. Ibland högljutt och ibland mera städat. Vi försöker där att hålla också en professionell nivå i flödena så att det inte blir för tokigt. Rensar ni då om det skulle Absolut. Vara för tokigt? Ja, så det inte blir trollfarningar. Det ska vara högt i tak för det, man ska få tycka. Men är det så att det blir personangrepp och angrepp som är väldigt fula på olika individer eller varumärken, då finns det ingen som helst anledning att det ska vara kvar. För vi vill ha ett tryggt
och professionellt flöde där man ska kunna hänga och skriva utan att bli utsatt för diverse saker. Mm. Det låter ju väldigt sunt. Ja, absolut. Ja. Men tillbaka lite grann till din bakgrund här. SVT, SR och vad gjorde du för någonting där? Jag jobbar som framförallt programledare och redaktör och producent. De första åren ganska mycket reporter. Men eftersom jag då oftast var programledare och redaktör så satt jag ofta inne. Inte inne i fängelse utan på redaktionerna. Ja, precis. Satt på redaktionerna och var inte ute i verkligheten. Men en vecka per år, då fick jag ut och lufta mig i verkligheten. Det var vecka 29 i Malung på Dansbandsveckan. Och jag tyckte ju att den här kulturen var så underbar. Så att jag har varit här från 1993 och nästan de flesta år. Så det här är det 29 gången jag är på Dansbandsveckan i Malung. Så jag tror att jag är en av de journalister som är äldst i gamet utan att vara lastgammal för den delen, hoppas jag. Hur kommer det sig att det var just du då som fick vara ute just de veckorna? Vad sa du? Hur kommer det sig att det var just du som fick vara ute de veckorna? Men jag tror att det handlar mycket om en kärlek till den här kulturen som jag har växt upp med. Jag växte upp i ett föräldrahem på 70-talet där dansbandsmusiken var det naturliga. Det var Stefan Borgs, det var Ingmar Nordströms, det var Striplers och fina vinylskivor som finns kvar än idag i föräldrahemmet. Och mor och far, de gick på folkparker och dansade. Och det började jag också göra när jag var ute i svängen, sent 80-tal och 90-tal och framåt. Och jag älskade det här. Och det sitter djupt i rötterna. Nu är jag långt ifrån någon dansare. Men jag tycker om att se andra dansa. Och jag tycker om att lyssna på musiken. Och jag älskar den här kulturen som oftast, inte alltid, men många gånger är väldigt inkluderande. Men du dansar lite grann? Man kan säga så här, jag är musikalisk. Så att jag håller takt och ton utan problem. Men jag står med fördel och tittar på och rapporterar och skildrar om det som händer än att dansa själv. Ja, du gör som jag lite, njuter av de som dansar och tittar på precis. Olika stilar och så. För det här, man ser ju ganska mycket när man spelar också. Absolut. Dansar du? Heller än bra, men jag tar mig runt. Ja, det är dansbanor. Flera varv. Flera varv. Alltså, jag tycker ju att det är väldigt svårt när man som dålig dansare ska försöka att dansa med en kvinna som är duktig på att dansa. För då kan förandet tas över. Och jag är jättedålig på att följa. Jag brukar säga att en perfekt intervju, det brukar jag beskriva som en bra dans. Där man turas om att vara förare och följare. Så att vi gör det här tillsammans. Vi ska göra den här dansen så fin och harmonisk och spännande som möjligt. Men att dansa i praktiken, då är jag långt ifrån de ambitionerna. Men du är inte ensam om att driva Dansbandsnytt. Måste man dansa för det? Nej, med Dansbandsnytt, tänkte jag. Du är inte själv för det heller. Vi är flera stycken som finns med och stöttar på olika sätt. Vi har flera samarbetspartners och det finns ett par som skriver. Vi har olika krönikörer. En krönikör är Tony Irving. Ulf Georgsson var vår första krönikör. Han var den första som trodde på idén med Dansbandsnytt och skrev väldigt målande, roliga och också starka och modiga krönikor. Vi har Therese Excess som var den krönikören som väckte hela den här debatten kring så kallade Spotify-danser då. Danser till spellister. Och det har ju varit en följetong i våra flöden och vår rapportering genom åren. Mm. Eller genom åren, under den här tiden, under det här året. Mm. Vi fyllde ett år nu i början av sommaren. Och sen så är det några till, va? Jag såg att Turåke är med bland annat på ett hörn. Och... Ja, Turåke är ambassadör och har varit med och trott på det här och stöttat. Ja. Och Johan Eriksson är också ambassadör för det här. Och Anders Norin, gammal journalist i Falun, dessutom granne för detta sportchef på Falukuriren, är också med och skriver. Och ja, det är flera runt omkring. Ja. Och sen har vi samarbeten med väldigt duktiga människor, bland annat fotografer, som bidrar på olika sätt.
Så att vi vill gärna se oss som att vi ska vara någon slags nav i det här, och tillsammans med varandra. Så lite grann Bamse-perspektivet, tillsammans blir vi starka. Tillsammans kan vi göra danskulturen lite större, mer relevant och kanske synas lite mer utåt. Det är min vision och passion för det här. Men hur? Ja, förlåt. Arbetar du med det här nu då på heltid? Nej, jag jobbar med det här halva min tid. Halva min tid gör jag någonting annat som också är väldigt passionerat driven av. Ja, du kan inte sluta det här. Jag jobbar med kommunikation åt ett företag som heter Human Heart. Och det handlar om rättssäkra utredningar i arbetslivet och också i skolan. Och det är så oerhört viktigt med juridiken i det här, så att många utredningar, de görs på ett sånt sätt som inte är juridiskt hållbart på något som helst sätt. Samtidigt ska man veta att i arbetslivet, det dödligaste arbetsmiljöproblemet som finns, det är att folk tar sina liv på grund av att de utsätts för mobbning och kränkningar i arbetslivet. Och i det här företaget som är väldigt drivet av en stark övertygelse om att göra samhället lite bättre, så finns jag med och hjälper till med kommunikation. Och vi har varit i Almedalen och modererat seminarier om det här. Så det är min andra passion i livet yrkesmässigt. Ja, sen gör du ju dansbandsbranschen lite bättre kanske då med Dansbandsnytt. Det är lite intressant faktiskt. Ja, tillsammans kan vi ju verkligen göra det. Ja. Ja. Ja, det finns ju väldigt många ämnen att ta upp i Dansbandsnytt. Men frågan är hur får vi detta ut till allmänheten? Hittar allmänheten Dansbandsnytt? Hittar allmänheten? Vi har ju problem med det. Det är ju dansare redan som hänger på och följer och lyssnar och läser och allt det vi lägger upp. Men har ni några kanaler som ni kan gå liksom till nyheterna eller till tidningarna? Eller hur får vi ut det till allmänheten att danskbandskulturen är inte så töntig som de många tror som inte är involverade i det? Vi gör ju så att vi, i och med att vi gör professionella artiklar, så känner ju andra nyhetsmedier av att ja, men det här ser ut som att det är en ny, seriös nyhetsförmedlare. Det kanske är något som man ska rewrita eller ta upp en boll från den här artikeln och skriva en egen. Så att vi har fått väldigt mycket cred i princip alla nyhetsmedier som jag har sett berättar Dansbandsnytt och så vidare. Och där tänker jag en väg. Att när vi är en professionell nyhetsförmedlare som tar branschen på stort allvar och lyfter upp inte bara positiva saker utan sånt som kan leda till diskussion. Ja, då ger det ringar på vattnet som märks på både kort och lång sikt utanför den här sfären. Mm. Så det tror jag. Men sen så är det ju så också att i och med att jag har jobbat 25 år på SVT och SR så vet jag vad medier går igång på. Och att man kan ibland försöka skicka pressmeddelanden eller små hintar om sånt som är på gång. Och tipsa TT Nyhetsbyrån för att på sitt sätt få ut det i landsortidningar och sådär. Mm. Har ni fått ut någonting nu eller under tiden det här året som har varit... En viktig punkt i dansbandsvärlden? Ja, det vi var först på att avslöja, det var återföreningen med Herreys. Det är ju lite grann i gränslandet och dansband. Men deras återkomst, det var ju i min hemkommun Falun som de kom tillbaka då och hade sin första konsert. Så det var ju bra att vi var först på bollen där. Och där hade vi ju rewrites i TV4, i Expressen, Aftonbladet, i en mängd landsortstidningar från Ystad och upp till Luleå. Men sen det här med 16 Weeks of Hell. 16 Weeks of Hell Ghost Dansband. Där har ju berättats väldigt mycket om det här projektet som Peter har varit en del av också. Där har inte minst lokala P4-kanaler varit väldigt flitiga, men också lokaltidningar. Ah. Så det tycker jag är roligt. Då får ni gärna berätta lite mer om det projektet också. Ja. Innan vi gör det så tycker du ska öppna takluckan. Okej, innan vi får värmeslag. Ja, det börjar bli lite fuktigt här inne. Ja, så. Ja, Peter. Eller Niklas. Ja, egentligen. Det är Niklas som har initiativtagare. Börja med det där samtalet som du fick. Från dig? Mm.
att tro mig var intresserad. Mm. Det var väl januari, början på januari som jag fick det samtalet. Och när du frågade mig om det här med 60 weeks of hell. Och faktum är att det var inte helt, det var inte helt okänt för mig, för min sambo Linda hade pratat om det tillsammans med mig, för att hennes kompis gjorde det under hösten, och sen så ville Linda göra det parallellt, men hon kunde inte för studier och arbete och så. Så att jag fick det här samtalet och vi pratade om det här och tänkte, ja vad fasen, det är ju bara att hänga på. Så jag sa väl i princip på studs, ja egentligen. Göra vad då kanske vi ska göra? Ja, 60 weeks of hell är ju en, vad ska man säga, det är ju en livsstilsförändring och en hälsoutmaning kan man säga på djup nivå. För det låter ju så där lockande. Ja, det gör det ju. Namnet kanske inte är, det kanske avskräcker mer än vad det liksom borde. Ja. Det beror nog på om man är funtad. Jag skulle inte vilja göra 16 weeks of heaven, för det skulle låta lite för mesigt. Jag tycker det låter jättegött. Nej, men jag är ju ingen tävlingsmänniska direkt, och jag är liksom en lat jäkel egentligen. Men hon hade berättat lite innan vad det innebär att man ska ändra på kost, man motionerar ganska mycket, man går på gym, man förändrar sin kropp på ett positivt sätt. Och vi hade haft många långa diskussioner om hon skulle vara med i det där projektet under hösten. Men, så att jag hade ju stora insikter om det här. Och jag kände nu direkt att nej, i och med att jag, ja, man är ju lite äldre, jag fyller ju 65 i år, så tänkte jag att det här kan vara bra för mig att komma in i ålderdomen med en hyfsat bättre kropp än vi hade innan. Så att nej, det var, jag tog det som en egen utmaning. Jag har aldrig tävlat mot någon, och jag bara sett det som en investering i mig själv egentligen. Och det har ju varit en tuff period. Men som sagt, jag sa ja direkt. Sen fick jag ju mer insikter än vad det handlar om sen, och jag har ju inte ångrat mig än. Mm. Alltså Peters förändringsresa, den är magisk. När man tittar på före- och efterbilder så blir man så imponerad. Och när man ser den här lystern i Peters ögon med livskraft och hunger, då blir man så lycklig in i själen. Särskilt hunger just det. Ja, eller hur? Det var du snabb. Ja, men så är det ju verkligen. Hunger är bara en känsla, säger Tony Andersson, som ju är grundare av 16 Weeks of Hell-konceptet. Och det kan man ibland bortse ifrån, men det är inte så jäkla lätt alla gånger. Vi får ju faktiskt bara käka 8 timmar per dygn. Periodisk fasta är det som gäller när man kör 16 Weeks of Hell. Och det är alltid bara ren mat, inget processat, är inga såser. Vissa kan tycka att det är ganska tråkig mat, men jag tror varken du eller jag tycker det. Nej, det är väl lite vad man gör det till. Jag är ju, gillar ju att vara i köket, så jag har ju liksom lagt lite en extra touch på maten med kryddning och så att det passar mig. Och kommer en egen kokbok så småningom då, eller? Nej, det kommer inte göra. Men man, jag har faktiskt lärt mig mycket om matlagning. Man kan laga väldigt god mat med enkla medel och med få ingredienser. Uh-huh. Men varför just samarbete mellan 16 Weeks of Hell och Dansbandsnytt? Ja, det är väl en ganska berättigad fråga. Ja. Så här. Jag gjorde 16 Weeks of Hell för 2 år sedan drygt och tyckte att det här var så häftigt och mäktigt, och jag kände mig starkare än vad jag någonsin hade gjort i livet tidigare som då 52-åring. Och jag sov bättre på nätterna än vad jag hade gjort sedan jag var barn. Jag kände mig ren inombords, och så började jag tänka göra som en ordlek. Skulle man, samtidigt som då dansbandskulturen larmade att det var så få på danserna då under hösten och vintern och sådär. För då såg det mörkt ut jämfört med att det nu har växt igen. Då tänkte jag, finns det något sätt att ge dansbandsbranschen större muskler? Så det blev en ordlek där som ledde till Dansbandsnytt. 16 Weeks of Hell. Går det att förena dessa två? Nej, det gör det säkert inte. Men vi kan ju prova. Så då ringde jag till Tony Andersson och tänkte, det här har nog inte, det är nog en fråga som inte han har fått förut. Och han tyckte att han tände på alla cylindrar, så vi bestämde oss för att träffas hemma hos honom i Eskilstuna. Jag åkte dit, vi kollade in hans gym, vi började prata. En timme senare var saken klar. Och då skulle vi låta 7 olika personer från olika delar av dansbandskulturen genomgå
det här inför öppen ridå och det, allting berättades på dansbandet. Och det är alltså han som ligger bakom projektet 16 Weeks of Hell. Tony Andersson och hans bror Robert Andersson driver det här tillsammans. 10 000 pers har hittills gjort det här drygt och man har kunnat sett till programmet Den stora hälsoresan där ett antal kändisar har gjort det här under några säsonger tidigare. Men du gjorde det här själv för 2 år sedan, sa du. Ja. Hur har det gått efter det? Håller du liksom samma... Äter du fortfarande bara 8 timmar om dagen? Eller var det just då? Nej, precis. Det var just då. Men man tar ju med sig väldigt mycket som är bra ifrån det här. Jag har mesta delen ätit 8 timmar per dygn för att det har gett så väldigt mycket. Och jag har skippat frukosten, tagit en shake och kaffe och en vitamin till frukost. Det var ju skitbra. Det har gått alldeles utmärkt. Och det är bara en vanlig sak. Det tar lite tid för kroppen att vänja sig. Sen i vissa perioder då vill man gasa lite mer. Så att nu bestämde jag mig då för att göra det här igen. Och då tänkte att ja, ska vi då? Vi kopplar in dansbandskulturen på det. Ja, det gör vi! Ja, det tackar jag för. Ja, eller hur? Att du tog det initiativet. Mm. Nej, men just som du säger, det här med just att man sover bättre, piggare när jag vaknar, är pigg direkt. Och det här matfönstret som vi äter inom dem mellan 12 och 8 på kvällen är också jättebra. Ingen frukost. Och som diabetiker då, jag har varit diabetiker typ 1 sedan 1987, då jag debuterade i diabetes. Så har jag aldrig mått så bra som nu. Alltså alla värden och allting sånt. Och kropp. Läkarna sa ju till mig att en frukost kan du inte skippa. Någonstans. Men det har gått jättebra och de är jätteförvånade. Min husläkare så att säga för diabetesen. Att det har blivit det här resultatet. Och det är ju... Bara det är ju en kick för mig. Tycker jag. Sen har det ju varit en utmaning. Att man har verkligen fått utmana sig själv på alla sätt. Och speciellt då som turnerande musiker så är det ju väldigt mycket utmaningar, det kan jag säga. Ja, det kan ju inte vara helt lätt. Det går ju inte att springa in på vilken krog som helst och köpa mat. Nej, det gör det inte. Jag är, alltså när vi åkte till Norrland här nu i våras så hade jag med 12 eller 14 matlådor i en kylbox. Och, ja, man fixade till det innan och fick hjälp till sambon också som lagade lite. Så... Och det funkar jättebra. Det har funkat förvånansvärt bra. Jag trodde inte det skulle funka. Men alltså, det kan ju låta jäkligt jobbigt där. Och det tar, alltså, vi kör 1 timme powerwalk per dag. Vi gymmar 90 minuter de flesta dagar i veckan. Mot slutfasen så är det 5 dagar av 6. Och dessutom ska man lägga tid på att laga mat och så vidare. Mycket planering och pannben och tungt. Samtidigt så får man tillbaka så oerhört mycket i livskraft. Klarare i tanken, gladare i humöret. Jämn hela tiden i energinivåerna på ett helt annat sätt än om man tar en chokladbit eller godsaker och sen dippar man en kvart senare och blir så trött och vill ta en gubbvila och så vidare. Eller med godis. Ja, men det behövs ju inte i det här sammanhanget för man känner sig yngre, piggare och alertare och levererar bättre jobbmässigt inte minst. Jag får ju roligare idéer på, ja, med det här. Men det är svårt att förmedla den känslan faktiskt. Det låter ju lite... Men man blir nästan lite halvt euforisk liksom, att det kunde bli så här, att man kunde förändra allting. Jag känner ju liksom, när man går ut och går nu, de tiderna jag har på powerwalken, det är ju långt ifrån det jag hade från början. Och liksom, och nu hänger knappt sambo med som är vältränad som satan och säger, nej men nu går det lite för fort, nej men jag vill hålla det här tempo känner jag. Så det är ju jättekul på det här sättet. Och ja, lättare i kroppen, har börjat springa lite också, löpa lite. Vilket jag tyckte har varit väldigt jobbigt för att det har guppat och... hoppat lite här och där på kroppen innan. Och knäna och känns lite konstiga och haft lite ont i och fotlederna. Och känns, men det är inget, finns ingenting att det där. Sen tycker jag, alltså jag fick ju någon diagnos för 3 år sedan tror jag. 4 kanske. Att jag hade fibromyalgi för jag hade så ont mina triggerpunkter och allting. Så här, och stel i muskler och sånt. Och det är helt borta. Jaha. Mm. Och det tycker jag också konstigt. Mm. Men det har jag tränat bort på något sätt. Och det är konstigt faktiskt. Ja.
fräckt. Och nu är det dags för en ny omgång. Mm. Så är det. Den 1 september så blir det ett nytt gäng. Flera av de som ska vara med är klara, men vi håller också ett antal platser öppet så att vi får se vilka det blir som kommer att göra det här inför öppen ridå på samma sätt från den 1 september. På vilket sätt inför öppen ridå? För att man berättar klart, ärligt, rakt och naket i princip om det inte som helt man naket. Nej, alltså, inte det kanske är valfritt eller? ja. Men vi ska ju inte kommunicera något, en förskönande bild om det som händer, utan när det är utmaningar, och det är det faktiskt, varenda en av oss har väl haft det tufft på ett eller annat sätt under den här resan, och då försöker vi ju att kommunicera kring det så att det också är ärligt, öppet och transparent. Och de som gör det här, för dem så går de in i det här med att det är en bra grej. Att hela branschen och andra som är intresserade får se vad man gör för någonting. Det blir också en motivator i det här. Man tar i lite extra. När motivationen sviker, så då kommer man på det där. Ja, jäklar, nu måste jag skärpa mig. Det är som Tony Andersson säger, motivation det är en lyxvara. Det är genomförandet som är det som räknas. Mm. Det finns ju ganska mycket kritik om man googlar på konceptet på nätet sådär. Mm. Så jag tänker att vi ändå vill säga att vi tror ju på eran grej och att ni liksom får berätta om det här utifrån ert koncept. Men deras koncept. Varför valde ni just samarbete med 60 Weeks of Hell? Är det då för att du hade erfarenheter från det innan? Att... det finns ju många olika sätt att få en bättre hälsa. Ja, min uppfattning är att det finns många olika sätt, precis som du säger, och att det är väldigt individuellt vad som passar. Jag vet att det här passar för mig och det passar för väldigt många andra människor. Jag tror på metodiken. Och jag ser också när man googlar kritik 16 Weeks of Hell. Ja, var kommer de ifrån? Ja, det kommer från de som kanske inte har haft pannben att genomföra det här. Att gå upp varje morgon 4:30 eller 5 en timme tidigare för att göra det här powerwalken när det är snöstorm, när det är 20 minusgrader och så vidare. Men har man det pannbenet, har man den motivationen och när motivationen sviker, gör man det ändå? Då får man resultat. Jag är väldigt övertygad om det. Inte bara resultatet, utan den känslan man har gjort det i snöstormen. Kommer hem och sätter sig och tar en kopp kaffe och känner att nu har jag verkligen investerat det här i mig själv och jag har gått och det känns bra, kroppen känns lätt och allting sånt. Det är en fantastisk känsla. Och man blir glad liksom utav det och inifrån. Och sen är det ju alltid som du säger med kritik och sånt. Ja, så är det, finns det ju med allting. Det är ju kritik. Det finns ju alltid plus och minus med allting. Men jag måste ju säga, som var helt oförberedd på det här egentligen, att jag kan göra det flera gånger utan någon diskussion. Jag skulle aldrig tveka. Och nu har jag genomgått det. Nu hade jag ju mina issues eller mina frågetecken på vägen när det gäller min kropp som sa ifrån lite där jag blev övertränad, hur konstigt den låter, att jag, för jag har aldrig varit övertränad förut liksom, men nu blev jag övertränad, fick lite ont i höften och bröstryggen och lite i axlar, och axlarna vet jag vad det berodde på, för jag har haft frozen shoulder i bägge axlarna samtidigt och det är ju sviter utav det som gjorde, men överhuvudtaget så känner jag nog att jag fick ju så bra coachning. Jag bollade ju med de här coacherna på 16 Weeks of Hell och fick liksom feedback direkt efter någon timme. Gör så här istället eller ta promenaderna bara och ät maten så kommer du långt på det. Då fick jag ju göra ett uppehåll. Men alltså, bara man kommunicerar med de här coacherna så får man ju ändå någon form av feedback och ett alternativ hur jag ska göra. Även med rörelser eller träningsprogrammet och så. Så det har ju varit jättebra. Så du får inte liksom det här paketet här, varsågod gör det. Utan du får en stöttning under tiden. Ja, när det gäller kosten så går man ju in på samma mängd mat allihopa. Oavsett hur mycket man väger eller lite man väger. Så att efter 14 dagar så justeras ju den här kostintaget. Efter rent individuellt alltså. Om jag ska fortsätta på den här linjen eller om jag måste tillföra mer energi. Eller,
eller minska ännu mer för att få de här resultaten som man ska ha. Så att, och det bollar man ju. Man skickar in sina veckoresultat på vikt och midjemått och så. Och så får man ju feedback på det sen. Om man ska justera eller inte. Men jag behöver inte justera någon gång egentligen. Den är för den här kurvan neråt på ett bra sätt. Trots att jag fick göra ett uppehåll på träningen också, så funkar nedåtgående trenden. Det är väl muskelbyggnaden som varit lite sämre då naturligtvis. Men fantastiskt bra. Men hade jag vetat allting innan, kanske jag hade varit lite mer reserverad. Men just nu känner jag efter, med perspektivet här efter, så är det inga frågor alls, inga frågetecken. Allt har fungerat väldigt bra. Hur kom du in på det första gången? Jag var redaktionschef för en nyhetstidning, och då såg jag en reporter som hade gjort en artikel om en person i Leksand som hade gjort det här. Det var en av de första. Och jag tänkte, wow, det där vore fränt att testa om man pallar. Så att då bestämde jag mig för att göra det. Och det blev ju en underbar resa. Men jag var inte så hemskt social under de där 16 veckorna. Jag var ju uppe vråltidigt och vid 9:30 så var man trött. Och blev man bortbjuden någon lördag kväll på middag. Och kom in vid 9:00. Ja, det var jag trött en halvtimme senare. Och fick åka hem och sova. Så att det blev inte särskilt socialt under den tiden. Utan då får man liksom fokusera på det här. En bra grej som var himla rolig om man är lite tävlingsmänniska. Ja, och det är inte jag. Nej, det var roligt ändå. Ja. Och jag blev inte tävlingsmänniska heller. Ja. För det, liksom, jag tävlar emot mig själv naturligtvis. Inte eller mot sambon heller. Nej. Sambo följde mig lite. Vi åt ju samma kost och så. Ja. Och gick ju ner ganska mycket vikt faktiskt. Och vi tränade tillsammans och körde powerwalks ihop och så. Men inte på gymmet. Och det har också, det är väl egentligen kanske en bra stöttning för mig. Att ha varit en bra coach. Hemmacoach också. Va? Men hon har ju inte, det ska man säga, hon har ju inte påverkat det något negativt. Det allt har bara varit positivt liksom. Kommer ni att följa upp sen hur det har gått för de här som har varit med i det här passet? Nej, det hoppas jag inte. Jag tänker att en sån där förändring behöver vara, ja, om det ska ge någon effekt på riktigt så kanske man ska följa upp det liksom 3 år senare och se hur det är läget. Inte bara 3 år senare, nej, utan kanske månadsvis och så. Då. Ja. Så att det är ju en naturlig uppföljning, rent journalistiskt inte minst för Landsmanskrypt. Så att det kommer vi självklart att göra. Och det tvingar ju oss att hålla oss någorlunda igång även fortsättningsvis. Ja. Men det är lite spännande, för jag känner liksom, just nu så känns det naturligt för mig att tänka lite när jag lagar mat och sådana saker och tänker på mängder mat och allting. Det finns liksom inbyggt nu efter de här 16 veckorna så har det liksom blivit lite inprogrammerat. Fast inte till någon belastning på något sätt. Utan jag bara tänker det naturligt. Och det känns, ja, det har blivit en del av livet nu bara. Det är inget konstigt. Men det, vi är ju inte fanatiska på något sätt. För att jag tänker så här. God, klok, medveten kost, men med det som man kan kalla för guldkant. Att jag vill inte ge avkall på en god glass eller ett glas vin eller så vidare. Men man kan njuta extra mycket när man tillåter sig att ta de här sakerna. Och sen kan man vara medveten i kosten och träningen resten av tiden. Ja, som diabetiker också. Jag har ju tänkt lite i de här banorna liksom med kolhydratintag och sådana saker. Så att om jag känner att jag vill ta en glass så minskar jag lite innan på det intaget som jag ska göra, så vet jag liksom att ja, men jag håller mina innanför ramarna i alla fall. Så jag håller en balans. Och det får man göra. Och det är ju inget konstigt. Kan man inte bara köra kostdelen? Du tänker på 16 weeks of hell. Om man bara tar kosten. Ja, det kan man ju göra säkert. Men Niklas är lite småskeptisk. Nej, jag tycker att man definitivt kan ta kosten. Men det blir ju en, om man lägger till träning och väldigt bra kost, så blir det ju en väldigt häftig effekt. Och jag måste nog säga att powerwalksen har gjort det mesta utav min kondition. Även muskeltrimning, alltså fått runt cirkulation och sånt, så att musklerna blir bättre och mindre smärta då, som jag pratade om förut. Jag tror att det är en kombo.
alltihopa. Jag tror att dansa är det bästa. Ja, dansa gör en glad också. Ja, men precis. Ja, men dans har ni inte med alls i de här Nej, grejerna. Men vi har dansare med. Ja, men jag tänker just på själva dansen. Som träningsform. Det får inkludera, om vi nu har dansare som gick igenom 16 weeks of hell, då borde man kunna använda dansen som en del istället för något annat. Det tycker jag också. Och att kanske en timme dans motsvarar en timme powerwalk. Exakt. Eller något sånt där. Men, gymdelen är ju fortfarande relevant, tänker jag. Absolut. Mm. Men för mig så är, tänker jag att ja, den diskussionen kan man ta med coacherna på 16 weeks. Ja, det kommer de säkert att säga ja till. Intressant grej där. En dansanpassning. Ja, känns ju liksom lämpligt nu med samarbetet mellan dansbandsnytt. Om det går dansbandsnytt. Ja, precis. Tillbaka till dansbandsnytt. Vad har ni för liksom målsättning eller vision eller så med dansbandsnytt? Alltså, vi är ju redan dansbandskulturens nyhetsförmedlare nummer ett. Vi är den största nyhetsförmedlaren. Eftersom vi tillhandahåller professionella nyheter. Får jag bara bromsa dig lite där? Professionella nyheter har du sagt massor med gånger under den här stunden. Mm. Vad menar du med professionella alltså, sammanhang? Journalistik, det är när man vågar ställa frågor. Inte klistrar in pressmeddelanden man ifrågasätter. Eller man ställer utmanande frågor om det är så att det är relevant. Man låter olika parter komma till tals om det så fort som det är relevant. Man blir inte någons språkrör om man är en part i en het frågeställning. Och sen så att man skildrar olika saker ur ett journalistiskt perspektiv. Vi vill göra kvalitativ journalistik som ni ser på SVT eller SR eller TV4. Men det är inte nödvändigtvis att det är folk som lever på det. För professionalism kan man ju annars i många sammanhang tänka är just att man lever på. Ja, jag lever ju en del på det och de flesta som skriver hos oss, de är ju journalister. Och de som inte är det, då genomgår man ju det redaktionella filtret som undertecknare och som redaktör har hand om. Det har jag gjort också på den tiden i SVT och SR och ifrågasatt, ja men vi behöver ha en kommentar på det där också, kan du fixa det? Och sen kan vi publicera den saken. Det är det som är professionell journalistik och det är det som Dansbandsnytt står för och är en garant för. Men nyheterna behöver ju inte handla om då bara sådana dansband som lever på det, utan det Nej. Speglar ju hela branschen. Absolut. Det som jag tycker är så viktigt och så bra, det är att det finns så många aktörer som jobbar med publiceringar kopplat till dansbandskulturen. Och hela den här mångfalden tillsammans blir så viktig. Och det finns ingen anledning att att jag ska kopiera danspassion eller att jag ska kopiera dansbandssidan eller så vidare. För att det är så viktigt med den här mångfalden. Och jag tycker ju att vi olika aktörer som jobbar med allt ifrån poddar till nyhetssidor och dansbandssidor och så vidare och danslogen och så vidare. Vi behöver samverka på ett eller annat sätt för branschens skull, för att det mår branschen väl av. Men det innebär inte att vi behöver sitta i knät på varandra, utan vara fristående aktörer men tillsammans bidra till att göra branschen starkare. Absolut. Det tror jag absolut på. Ja. Och få ut det till allmänheten. Ja. Inte bara till alla... Ju mer det sprids, desto bättre. Ja, ju mer dans man hör eller kommer åt eller scrollar förbi, desto större chans finns det att någon blir nyfiken. Absolut. Och får reda på hur det... Men sen är det ju liksom, om man pratar om det här med 60 Weeks of Hell och dansband och dansbandsnytt och allting, det är liksom, och danspassion här. Vi representerar ju en väldigt stor motionsform också. Mm. Det tänker man inte på, att det är ju hälsa vi pratar om i slutändan egentligen. Dans är ju hälsa för mig. Och även socialt. Social hälsa, precis. Och det tycker jag är väldigt viktigt att vi alla kan förmedla det på ett helt annat sätt. Så vi får fler att förstå det. Och vi kanske får gladare människor som sitter hemma idag kanske och går ut och dansar istället, som kanske måste äta medicin för att de är deprimerade, kanske släpper på allting sånt och dansar istället och får upp glädjen på det sättet.
Och även det sociala, att man kommer nära en människa i dansen och sådär. Det jag finns hörde mycket. Alldeles nyligen en nyhet på Ekot om hur ensamheten ökar i Sverige. Det är allt fler som känner sig isolerade och inte har den kraften att ta sig ut i ett socialt sammanhang. Och tänk då om danskulturen kunde nå ut till en del av de människorna och de kunde känna sig inkluderade i det. Ta de första stegen till att upptäcka den här kulturen. Vad värdefullt det vore. Mm. Absolut. Men det måste man hitta former för. För att det är ju just att få dem att gå över tröskeln dit och komma in i det här. Den är ju ganska hög, den tröskeln, ja, tror jag, för, ja, sådana människor. Och det kan man ju också ifrågasätta. Varför ska det vara så svårt att komma in i de här sammanhangen? Varför existerar enligt vissa en slags snobbism där det är så svårt att få dansa om man går ut första gångerna på vissa ställen? Mm. Ska det behöva vara så? Alltså när jag dök in i den här kulturen och började förstå lite mera bakom kulisserna, så var det inte alltid som jag kände mig så glad över det som jag fick höra. Men varför inte ifrågasätta och ställa tuffa frågor? Och så kanske man får vissa svar med varför det är så. Och så får man väl laga efter läge och hantera situationen framåt. Sen tror jag på att man ska snälltolka. Alltså då menar jag att det här när man tror att man inte får dansa för att man inte känner rätt människor eller så. Kanske är det inte så, utan de människorna som dansar med dem de känner är lika blyga som alla andra. Mm. Och bara inte bjuder upp eller sådär. Så våga bjuda upp, tänker jag. Även om det är så att man känner att man inte känner de här andra. Ja. Så att vi inkluderar alla. Och sen är jag ju superdålig på att göra det själv. För jag tycker att det är görläskigt. Och det är görläskigt att bjuda upp. Mm. Och så finns det ju sån här, jag älskar det här initiativet till exempel i Haninge, där de satsar på danser nu i Kulturhuset där, och där de som en del i den här nysatsningen, och det blev ju riktiga succéer med lapp på luckan på de två första danstillfällena, då valde de att satsa på så kallade taxidanser, en taxistation med personer som var dedikerade för att bjuda upp de som var nya och komma på dans, så att man inte blev stående och kände sig utanför. Och det där blev ju något alldeles fantastiskt. Och när PH:s, de spelade på den andra dansen, och Per Håkan sa efteråt att det här är ju någonting som jag vill ta med mig till de ställena där jag arrangerar danser på. För det var någonting som man kanske kan, ett frö som kan växa, tänker jag. Det låter fantastiskt bra. Egentligen. Sen har de ju på vissa ställen i Stockholmstrakten, vad jag vet, haft kurser en timme eller så, eller 45 minuter innan själva dansen börjar. Då har man ju också fått dansa med ett gäng olika, för där byter man ju runt då under instruktionerna. Och får man bara träffat och pratat och liksom testat och faktiskt ta i lite andra människor, så kommer det ju att lösa sig och bli lite enklare att faktiskt bjuda upp i alla fall de som har varit på kursen. Mm. För då känner man dem redan. Ja, man det har känns redan ju dansat så med dem egentligen. Mm. Absolut. Men det är lite som det här i alla fall blir som typ ett mentorskap med den här taxidansarna. Ja, så att man, ja, det tröskeln blir mindre. Mm. Mm. Men det finns ju många grejer som man skulle behöva göra, det exempelvis på nybörjarkurserna. Se till att få med hela gänget ut på en dans. Mm. En riktig dans. Lär dem hur dansriktningen, lär dem hur kulturen är. Och sen som vi har fått uppleva ett fåtal gånger när vi har varit uppe i Norrland, att man dansar två låtar med varje. Två låtar. Inte två danser, utan två låtar. Och sen så byter man. Mm. Då får alla dansa mycket mer. Ja. Och även om det skulle vara så att personen frågar luktar illa, eller man själv mår illa, eller vad det nu kan vara för någonting, så blir det inte så lång tid. Nu är det en kvart. Mm. Och det kan vara att det är jättetrångt på golvet. Det kan vara att det är halt på golvet. Men man kan inte med och säga att jag klarar inte av att dansa längre. Eller, ja, det finns många. Men då blir det rotation mer än vad det blir nu. Mm, här nere, vi pratade med ett par grannar här nu som kommer från Norge. Så sa vi just det att ja, men här dansar man fyra låtar. Oj, då har jag gjort fel hela dagen igår. Ja. Och är rädd att man är oförskämd. Ja, och jag vet att du, när vi var i första gången vi var här, så dansade du med någon. Och han bara vände sig om och gick efter två låtar. Och då hade vi inte lärt oss kulturen längre upp i norr. Att man dansar två låtar och sen byter man. Så här i Malung är det fyra låtar. Vad vi vet. Det var nog det vanligaste. Det är säkert lite olika. Ja. Så tittar vi på Skåne då. Där är det ju en låt i dansen. En låt? Ja, på de flesta ställena där vi spelar nu med Källes då, så är det
ändå till dansen. Och då, det är rätt jobbigt för oss också, för man får ingen kontakt med publiken. Nej, för alla, alla jagar upp nästa bara partner att dansa med. Så att kommunikationen mellan dansare och orkester är ju sämre, tycker jag, på det sättet. Det, man hinner, det finns ingen luft emellan, utan det är bara på nästa och sådär. Och det är ju bättre när det är två låtar i, i tycker du då att det skulle vara bättre med två eller med fyra låtar? Nej, två låtar. Två låtar. Ja, det tycker jag är optimalt. Ja, sen kan man ju välja om man vill dansa med man dansa samma. Men en dans är två låtar för mig. Ja. Jag har alltid varit. Men det, och i Skåne är det ju annorlunda då. Men det är ju inget som blir sämre på det, men kommunikationen blir sämre. Och vi som orkestrar behöver kommunikation med dansare för att veta att man är rätt ute med låtar och tempon och alla sånt, allt sånt. Va? För att det är ju ett samspel mellan arrangör, dansare och orkester för att det ska bli en bra kväll, tycker jag. Allt ska sitta på ett bra sätt och vi vill ju alltid leverera, men om man inte får någon feedback är det ju svårt att veta om man levererar. Sen kan det ju explodera sen sista dansen och alla tycker att det är skitbra. De har stått och haft ångest i 3,5 timme. Det där har vi hört från flera band som säger att det är jättesvårt att veta. De applåderar ju inte för det efteråt. Så optimalt för mig är två låtar i dansen. Som och inte för hög scen och inte för låg scen. Nej, det där får man anpassa. Jag brukar krypa in på golvet och spela dragspel ibland för hög scen så att man kommer närmare publiken. Ja, men det har en viss betydelse när man dansar förbi och man ska liksom titta upp och ni står en meter, en och en halv meter nästan scenen på vissa ställen. Men om jag säger krypa in på golvet, men det var lite kul när jag gick ner så mycket vikt nu då och fick en mindre mage, för jag fick ju ganska mycket mindre omfång här. Då fick jag en helt annan vinkel på dragspelet så att jag hittade inte tangenterna, för så såg jag ju allting. Det stod ut sådär, men nu har jag fått lära mig att spela på ett annat sätt. Du har inte värderat för dragspelet. Nej, jag har gjort det. Det kunde jag gjort faktiskt. Men jag har fått lära om lite, men det var lite spännande faktiskt. Så att jag fick ju andra effekter också. Ja, precis. Ja, det är spännande där. Men finns det möjlighet för dansare eller musiker att själva skriva en artikel och skicka in till Dansbandsnytt och få den eventuellt publicerad? Eller är det ert gäng som skriver? Alltså vi vill ju ta stegen framåt. Nu har ju vi bara funnits i ett år och vi har haft en makalös utvecklingsresa på den korta tiden. Men jag tänker ju att ett debattforum är ju någonting som är väldigt bra. Och ett debattforum, för att det ska vara professionellt, behöver man ha ett redaktionellt tänk också och låta personer komma till tal och också opponera eller bekräfta eller tycka annorlunda om det är så att en verksamhet utsätts för någon form av direkt eller indirekt kritik. Så att det måste hanteras snyggt. Så det är inte bara att göra, men... Men förslag på artiklar kan man väl skicka in sen om man får dem publicerade eller inte. De måste ju hålla ett visst redaktionellt mått, så att säga, för att det ska bli bra. Sen kan man ju... Och sen kan vi ha gästkronikörer. Men hur hittar ni dem? Gästkronikörer och kronikörer överhuvudtaget, hur ni väljer ni ut dem? Vi har örat mot rälsen och lyssnar och känner efter och får tips. Och framförallt så hör vi av oss själva till dem. Men vi har ju folk överallt, från södra Sverige upp till Umeå, där vi också har Kurt Sundin som är mycket nära allierad i Dansbandsnytt. Kurt och jag jobbade tillsammans i massor med år här på Dansbandsveckan för SVT. Och vi sände live i Rapport och gjorde vad vi kunde för att sprida den här dansbandskulturen till så många regioner och riksprogram som möjligt. Så att Kurt berättar ofta vad som han är på gång. Nu knackar det på dörren. Ja, det knackar på dörren. Spännande. Mm. Hej, vi poddar. Hej, hej. Det var din dotter. Jaha. Ja. Kurt berättar ofta vad han ser är på gång. Och från Peter får vi ju höra när han har rört mot rälsen. Och alla som är i vår sfär berättar ju. Det här kan vara värt att fundera lite kring. Mm. Så att det är ett nyhetstänk och så kring den här verksamheten också. Blir det någonting, om det nu har varit på SVT och vi har Kurt
blir det liksom något filmat, något material som ni kan möjligheten att, att skicka till nyhetsredaktionen att nu är Dansbandsveckan igång igen, eller nu är det Ölandsveckan, eller nu är det Gävlemorgon, eller vad det nu kan vara för någonting. Det är ju det gäller ju att landet utgå runt, till exempel. Ja, nu landet runt de plockar bara ifrån sina regionala SVT-stationer då. Jaha, så att man okay. ringer inte och tipsar dem direkt. Nej, okay. Säger jag eftersom jag har jobbat där själv. Ja. Vad var frågan? Om man kan om ni kan göra filmat material och skicka vidare så att det kan användas på så sätt. Ja, det vill inte vanliga nyhetsredaktioner för att man har sin egen så att säga journalistiska integritet. Ja, okay. Men man kan rewrita och länka till Dansbandsnytt och så vidare. Mm. Men som vi var inne på tidigare, det vi kan göra det är att göra riktigt bra material som är relevant för andra att läsa. Och så ger det ringar på vattnet och fler läsare. Och det kommer andra medier till del. Och förhoppningsvis så hakar de på bollen och gör egna artiklar och tv-inslag av det. Men helt klart behövs det ju mer liksom inslag eller speglas mer från den här branschen för att få fler intresserade. Och framförallt så är det ju sådana som SVT, TV4 alla de här skulle gärna önska sig att de gjorde lite mer om den här branschen. Alltså att gemene man eller vanliga Svensson får möjlighet så får det, man kanske får ett intresse. Ja. Och just kunna nå exempelvis de som är mer och mer ensamma. Mm. De kanske inte hittar våra kanaler som vi jobbar hårt med och försöker sprida så mycket vi kan. Nej. Det är ju, vi ser ju överallt en frustration över etablerade allmänna nyhetsmedier. Att man inte tar upp den här kulturen. Och gör man det så är det i väldigt små sammanhang. Och att Christer Sjögren är den enda som representerar dansbandskulturen på Allsång på Skansen den här sommaren är ju rent bedrövligt. Ja. Vi får vara glada och tacksamma över dig för sig, men det är ändå riktigt kast. Vi hade två representanter för dansbanden nu på Mello tidigare i vinter. Det är också magert med tanke på hur stor och relevant den här kulturen faktiskt är. Men när vi nu ser att från påskhelgen så verkar det ändå ha växt intresset. Det var någon slags, jag tror det var då det vände uppåt igen. Och nu kommer det rapport på rapport med att publiksiffrorna bara ökar och ökar. Ja, det kommer väl medierna så småningom upptäcka då. Och gör de inte det så då missar de ju väldigt mycket spännande. Mm. Har ni känt av att det har ökat? För alldeles efter pandemin så var det ju väldigt magert på dansbanorna. Folk var fortfarande rädda. Och kanske hade hittat på någonting annat också. Har det kommit tillbaka folk nu? Ja, det har det. Ja. Många ansikten som man känner igen sen förut och som är tillbaka igen. Ja. Och på något sätt man vågar mera. Sen har ju vi, jag vet inte, vi har haft stort intresse för Kjelles. Ja. Så vi har haft en ganska jämn publiktillströmning tycker jag. Under hela tiden egentligen. Och det var ju att vi var nya och liksom lite gröna. Folk var nyfikna. Men sen kommer de ju tillbaka och det är bra. Sen är den här publiken då som har kommit igen nu. De är ute och upptäcker oss fortfarande så att säga. Och med tanke på att ni var i Överkalix dessutom och spelade. Ja. Det är ju inte Nästegårds hemifrån. Det var kul. Ja, det var det. Ja, mycket mygg. Stora mygg. Ja. Nej, men det var spännande faktiskt. Och väldigt välkomnande där uppe. De är ju fantastiska. Och vi såg sig där också. Mm. Ja, väldigt vackert. Ja, väldigt vackert var det. Ja. Och bra dansbanor. Ja, allt var jättebra arrangerat. Och hoppas att de orkar hålla i och köra igen. Det känns ju som det är mer folk på danserna igen tycker jag. Främst känns det som det är en större återväxt bland yngre än vad vi har upplevt de senaste åren. Ja. Det är fler ungdomar här, det var fler på Öland var vi nu en vecka också. Det var jättemycket mycket och yngre. Väldigt många som börjar dansa i unga år ser det ut som nu, för de som är en 18 så där, de kan ju. Så det är jätteroligt att det känns som det kommer fler ungdomar igen. En ganska stor kred till Donnes faktiskt som är duktiga på att fånga en bred publik och liksom tagit det där på allvar och har lyckats också föryngra publiken lite. Och musikerna? Ja, och musikerna framförallt. De är väldigt unga. Ja, de är ju väldigt unga, men de gör ju Men jag tror att det är bra. Ja, ja. De gör det ju med stor beundran. Ja. De är skitduktiga och det är ju samma med Leo i Voice. Och det är en hel del
som börjar komma, yngre, som är yngre. Och jag tror att det lockar ju även en yngre publik. Det har ju ett problem, det är att vi alla är alldeles för gamla. Ja, men det är ju så charmerande. Någon ny publik och yngre publik. Men... Ja, men det är ju måste finnas något. Ja, precis. Det är ja. Nej, men det är väldigt kul tycker jag. Och det, man ser ju det på deras publik. Och att det är väldigt... Nu är det Peter Socker som... Nu är det mitt larm här som ska... tystas ner lite. Men nej, det har de gjort med bravur, och det gjorde de ju också under pandemin, fånga en ny publik där med sina livesändningar och allting. Mm. Och det är all heder till att de höll det här vid liv faktiskt. Ja. Och Don är ju fantastiskt duktig med sin ambition, och han är, gör ju allt kan man ju säga, helt rätt. Ja, det är bra. Dansbandsnytt, visst är det mest skriven journalistik? Mm, det är det. Och bara, eller? Ja. Ja, det är det som är fokus. Och, och ska man göra tv? Ja, det har jag jobbat med, och jag jobbar med radio och poddar. Det tar ju sin tid, som ni vet. Den tiden till en handvändning. Och min tid är begränsad, och då får man ju optimera och göra det som är unikt i det här sammanhanget. Mm. Vad var det som det fattades? Ja, men det var en professionell skrivande nyhetsaktör kopplat till dansbandsbranschen. Sen så finns det ju ingenting som hindrar att man framöver jobbar mer med tv och så. Och samverkar med poddaktörer och så vidare för att få ut materialet bredare. Något som jag tycker är intressant är ju att man ska ha lite mer livesändningar kanske på nätet från någon sida. För att också nå ut till fler människor som kanske blir sugna tack vare de här livesändningarna. Mm. Och det finns ju enkla medel då att göra det på också. Det gör ju det. Telefon till exempel. Ja. Och ju fler som vill samverka med oss och jobba med oss, och ju fler som vill annonsera hos oss, så skapar det också större möjligheter för oss att kunna spänna musklerna ytterligare och bli större. För ni drivs utav annonser just nu? Ja, så är det. Mm. Och entusiasm. Ja, jo, annonser och entusiasm. Jag tänker just... Och energi som jag fått av 60 Weeks. Ja, jag kommer in på den också. Ja, vi får väl avslöja att jag har blivit erbjuden att vara med. Men jag har tackat nej just nu i alla fall. Ja, men då är ni öppen fortfarande, har vi sagt. Så att, och ni, jag tycker ni båda kan vara med, faktiskt. Och göra det tillsammans, och det kommer bli jättebra. Även för relationen är jag helt övertygad. Den är så bra, så det blir inte bra. Man kan alltid förbättra. Finns allt alltid... vi vet, faktiskt. Ja, men vi har ju lite andra grejer också som tar lite tid och som tar väldigt mycket fokus just eftersom vi håller på med det här. Vi har vanliga jobb och vi har planer inför SM i nästa år som vi hoppas på att vi ska kunna... Men då måste man kunna integrera det här på något sätt i 16 Weeks of Hell med deras träning och dans. Och det tycker jag, för varje dansad timme motsvarar en power walk. Om vi är överens om det, så kanske vi kan tuta och köra. Ja, nu är det inte bara powerwalk. Ja, vi kan ta den diskussionen off the record. Ja, okej. Tror vi skulle få ett besked här nu så att det fanns på inspelningen. Ja, det går att radera. Jaha, jag har makt. Så du redigerar i efterhand? Nej, det brukar jag faktiskt inte göra. Jag fixar lite ljud. Det avslutar lite i början och sen är det klart. Eller klart. Sen växlar jag kamera. Men ni ska till Grönlandsparken också nu, eller? Så är det. Mm. Då ska gänget träffas för första gången. Alltså vi har blivit så nära varandra, vi sju som har gjort 16 Weeks of Hell. Men vi har blivit nära varandra digitalt. Så att Peter och jag träffades för första gången för bara någon dag sedan. och det är rätt häftigt. Och nu ska vi få träffa ytterligare några. Ja. Och vi ska få träffa våran coach Tony Andersson på scenen, och så ska de framföra en 16 Weeks of Hell-låt, och det är jättehäftigt. Det är en riktig buggrökare som ni kommer att höra mycket av, och Peter är ju så sugen på att få spela in den låten. Ja. Men det är ju en urpremiär också. Så att och den har en av deltagarna skrivit. Johan Eriksson, konferenser här då i låtskrivare, och han gjorde 16 Weeks of Hell också. Så vi lirar i samma lag där. Ja. Ja, det är ju partypoolarna som han är med. Ja, precis. Ja. Riktigt duktiga musiker också. Fantastiska. Ja. Maria, har en kamera och en telefon? Eller? Jag var lite rädd att jag skulle glömma, men standardfrågan. Vad innebär danspassion för er?
Danspassion är ju en professionell och oerhört rutinerad aktör som har funnits med väldigt länge. Och det är ju någon att se upp till och lyssna på. Och inte minst för oss som gärna vill ha örat mot rälsen, så är det viktigt att ha spaning på Danspassion. Snyggt jobb! Fortsätt så! Oj! Ja, kul! Ja, Danspassion för mig då, jag har ju följt det nu. Men ni gör ju, alltså ni väcker intresse, måste jag säga. Och ni speglar ju också det som ni brinner för, dans, som är oerhört viktigt att ni gör. Och hoppas att ni fortsätter med också i framtiden. Alltså det är så himla bra tycker jag att ni gör skildrar brett. Jag älskar ju det breda när man får olika perspektiv. Och det är Danspassions stora, stora fördel. Att man plockar in inte bara dansen utan musikerperspektivet och andra perspektiv. Och så bjuder ni på er själva och låter er intervjuas också. Det är rätt fränt att tänka bakvänt så. Sen man tänker på Danspassion... Oj, vad vi skryter. Nej. För att de inte ska klippa. Nej, men Danspassion generellt sett är ju tack vare Danspassionen som jag kan hålla på att spela faktiskt. Känslan. Ja, att folk kommer och dansar och fortsätter att dansa och är passionerade kring... Ja, nu skryter han om mer så sockret går i botten. Ja. Passionerar och vill gå ut och dansa och gör det veckovis, liksom varje vecka, flera dagar i veckan och sånt. Och det är oerhört tacksam för att folk gör det faktiskt. Om vi går till den danspassionen, vad är den danspassionen för dig, Niklas? Alltså min egen, alltså det är ju som jag var inne på tidigare, det är ju kopplat till barndomen, till dansen. Och jag såg mina föräldrar gå i folkparkerna på 70-talet och det var de små folkparkerna som inte finns idag. Så att det är kopplat till barndomen. Egen danspassion är det ju som jag nämnde tidigare lite dåligt med. Men man kan ha passion på olika nivåer tänker jag och tycka om den här kulturen. Det är sant. Det finns mycket att tycka om. Absolut. Nu känns det som du behöver lite socker, eller? Nej, no, det klarar sig. Det är klart. Ja. Han faller inte så långt annars. Jag har mina metoder. Okej, okay, vad bra. Har du en sån här insulinspruta som är inbyggd, eller? Ja, nu har en pump sitter på armen där. Och nu gör jag så att nu stänger jag av den pumpen helt och får inget insulin. Utan då rättar sockret upp sig. Så jag pausar den i 2 timmar nu. Så som jag gör när jag är ute och springer och går. Mm-hmm. För att annars så får jag ju liksom tillföra socker hela tiden. Och gör jag så här så jag stänger av insulinet så klarar det sig faktiskt. Så. Häftigt att det går. Ja. Ja, nej, men det har funkat jättebra. Mm. Så det är inga sprutor längre? Nej, det sitter en liten podd. Kallas det för. Podd kan vara många saker. Ja. Och här har jag då en sensor för att mäta socker. Så den känner du och den andra pumpen. Mm. Okej, okay. Spännande. Det visste inte jag fanns. Nej. Och till höst kommer jag få ett system där den och den samarbetar. Så jag behöver inte fundera på något. Utan kroppen, tekniken sköter min kropp. Vad det är konstigt, lätt konstigt. Men så är det. Kan man då få den och skicka elektriska signaler genom musklerna så man slipper ut och springa eller gå på morgonen? Finns säkert, men jag har ingen insikt i det. Men jag tänker mig att det är skönare att få lite frisk luft i lungorna faktiskt. Ja, men jag går upp nu 5. Ja. Och då, i så fall, om man skulle gå en powerwalk på morgonen 1 timme, då behöver jag gå upp 3:30. Och det är ju knappt jag har lagt mig då. Är det så att du måste transportera en bit som sitta i köer och så? Är det därför? Du kan ju faktiskt börja gå till jobbet, så är det ju löst. Och det kan ju du med som har ungefär lika långt. Just det, ja. Men vad är det för fel att gå upp 4 på morgonen? Det är väl helt underbart. Nej, det är Petter Stordalen och han är oerhört framgångsrik. Ja, men jag tror att det hjälper för min del. Jag blir inte lika framgångsrik som honom. Men är du uppe sent på kvällarna? Det kommer att ändra sig då. Det kommer att ändra sig, för det har jag inte varit under den här perioden. Utan 9:30, 10:00 senast. Alltså jag är så trött om kvällarna, det är jag fortfarande. Så när vi har hängt lite här, så vid 9:30, 10:30, då har jag fått nog, så går jag hem. Det är inget bra om man ska bevaka dansbandskulturen. Jag tänkte säga att det måste vara jättedåligt om man är dansbandsmusiker. Ja. Nej, men alltså det måste jag säga. För så vid 11:30, 12:00 så är jag jättetrött. Och nu när vi liksom klara och vi packar ner, så har jag världens styrka, så det här förändrats. Men då är inte du kvällstrött i alla fall? Jo, normalt sett. Ja, men Niklas har blivit efteråt. Men man får någon extra energi och man förändrar i dygnet lite också. Men jag går upp tidigt och lägger mig sent. Ja.
när vi spelar. Ja. Helt klart. Men jag har fortfarande energi kvar. Men däremot när jag sätter mig i bussen så tar det så bara. Och så sover jag jättebra. Jag sover fantastiskt bra. Både hemma och i bussen. Kan säga. Även om vi inte har sängar i bussen så vi får sitta och sova. Så är det helt otroligt bra. Spännande. Nej men Grönlandsmarken klockan... Ja, 10:50 då. Ja, men vi ska väl dra nu direkt när vi är klara och morsa på resten av gänget och fixa någon slags upplägg som funkar inför publiken. Då kan ju ni kolla, så kan ju vi höra oss av efteråt hur mycket, om nu han, Johan heter han, som, ja, eller, hur mycket folk det var i vi kan säga 3000. Jag tänkte snarare, vad dans, om man kunde plocka in det i det här systemet, för det kan ju vara intressant för dansare i alla fall. Ja, du tänkte på Tony. Tony heter han. Ja, just det. Nej, men absolut. Det om ni ändå träffar honom och får tid, om ni får några minuter. För det är många som dansar. Ja, vi har ju sett det också. När vi har gjort det här projektet så är det många dansare som är nyfikna. Dessutom så har Tony noterat att det är extremt många nya som har börjat följa dem på Instagram och Facebook sedan vi startade det här projektet. Och det är ju häftigt. Det är ju en signal på att det här är någonting som är stort. Eller blev stort. Mm. Ja, jättekul. Funkar inte ditt socker ändå? Nej, det är på väg lite nedåt. Men det tar det. Det är som du ska i alla fall. Han varnar. Okej. Okay. Så han inte ska falla för lågt nu. Det går bra att köra bil nu då? För din bil står där på utsidan. Nej, jag är chaufför. Alltså du är chaufför? Du har Nej, jag chaufför. Har chaufför. Du har chaufför. Ja, så smidigt. Nej men vi ska väl släppa iväg er till Grönlandsparken och så hälsa gänget där borta. Och tack för att ni kom hit från Dansbandsnytt och Källes. Och du ska också vara med där då i och presentera och vara med i gänget. Och så. Han ska ju spela dragspel till den här låten. Ja. Helt orepeterat. Alltså Johan skickade låten som han hade spelat in med mobil till oss på sms om vi ville lira till. Ja, det är rutinerade musiker. Bara verkligen. Hoppa på sådär. Allt är utmaningar. Även 60 weeks och äldre. Ja, det kan jag tänka mig. Väl så stor utmaning. Nej, men så roligt att vi fick vara med. Jättetrevlig timme. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket själv. Niklas Lind och Peter Malmqvist från Vi kör dansbandsnitt. Ja, och Källes. Det blir bra. Härligt. Tack för att ni har tittat och lyssnat på dagens avsnitt. Och vi ses på dansgolvet. Ha det gott! Hej!